Oskar, såklart en, en tung kväll här. Det blir 3-0 förlust mot, mot Wolfsburg. Vad känner du så här spontant efteråt? Nej, det är ledsamt såklart. Uh, man hade hoppats på mer. Uh, första halvlek så känns det ändå som att vi, uh, vi kommer fram, vi skapar lite. Men uh, kommer inte riktigt till de här hundraprocentiga chanserna. Uh, så var de ett mål där slutet på, på första halvlek och det, det är såklart uh, Tungt psykologiskt men eh, vi känner ändå i, i halvlek att vi, eh, vi ska fortsätta spela så som jag som, som har gjort och tro på det vi gör. Eh, sen så eh, tycker jag inte att vi kommer upp i nivå där i andra halvlek. Vi, eh, vi blir för, för långa i laget där. Vi, vi springer och jagar en och en och, och de eh, tar vara på, på våra misstag. Så det, det, det är ett bra lag vi möter, det är klart. Formstarka också är såklart och sju är i Bundesliga. Det är, det är ett tufft motstånd. Vad, vad säger du liksom om att, att hoppa in så här i februari och möta ett sånt tufft lag? Nej, men man märker väl att de är lite mer matchvana såklart. De är mitt uppe i det men tycker ändå att vi fysiskt så står upp ganska bra och orkar löpa och så här Men det, idag så håller det inte riktigt kvalitetsmässigt. Är det något så som, som ni kan peka på annars som, som du vet, som liksom, känner här spontant, vad kan man förbättra? Liksom? Uh, nej men jag tror det, det handlar mycket om att bli ännu mer samspelta, uh, ta lärdom av detta och, och försöka uh, rätta till de, de felen som vi gör här. Uh, och det, det, liksom, det är ingen, ingen färdig produkt här. Vi, vi är en del nya spelare och en ny tränare som, och ett nytt spelsätt liksom som, som ska sätta sig. Så det, man kan inte förvänta sig att, att allt ska vara perfekt på en gång. Du spelar högerback idag, vad, vad säger du om den positionen och din egen insats? Ja, det kanske inte är min bästa position men, men det, det går ju såklart. Men jag försöker göra mitt bästa där och hjälpa laget så gott jag kan. Liksom. Skönt att vara tillbaka här inne på, på stadion igen? Ja det var jävligt skönt. Det var en fin, fin inramning och en riktigt, riktigt trevlig stämning tycker jag. Nu är du chans att ladda om här om bara några dagar med kuppmatch igen? Är det skönt med, med match liksom så kort inpå? Ja, det tycker jag. Det, det är bara upp på hästen igen och uh, chans att revanschera sig lite. Så, så det, det ska vi plocka hem, definitivt. Har du något mer att säga till de här 20 500 som var här ikväll? Nej, det är bara att tacka för allt stöd. Det var en fantastisk stämning tycker jag. Och, uh, bara fortsätta komma på, uh, på matcherna så ska vi se till att göra ännu bättre ifrån oss.